Nej, men jag har ju otroligt många feministiska förebilder och en utav dem som citeras mycket i boken är Ingrid Bergman. Jag tycker hon är en ganska oupptäckt och underskattat feministisk förebild som ju levde ett väldigt modernt och väldigt provocerande liv långt före sin tid. Och hon säger ju att jag kräver ingenting men jag vill ha allt. Och det tycker jag säger väldigt mycket också min jag vill ha allt-feminism. Att inte kvinnor ska behöva välja bort något utan verkligen ta för givet att de ska kunna leva, arbeta, älska på samma sätt som män gör och ha rätten till det. En annan förebild som jag har är också Hillary Clinton som jag har följt i väldigt många år under mitt liv. Och jag kommer ihåg när jag gick på gymnasiet 1992 då Bill Clinton, hennes make, ville bli amerikansk president och blev det. Så var ju hon väldigt kritiserad för att hon sa det att jag tänker inte liksom avsluta min yrkeskarriär. Jag har varit politiskt aktiv mer och längre än vad min man har varit. Och jag tänker inte vara hemma och baka kakor och så. Hon var väldigt tuff och var någonting annat än andra presidentfruar hade varit. Så att hon är också en person som jag inspirerats väldigt mycket av. Hon har sagt att förknippa inte att ha en karriär med att ha ett liv. Och det där måste duktiga flickor titta på också. Jag har själv gått i den fällan några gånger när man jobbar så mycket så att man tror att livet är att arbeta. Och det är det inte. Det är jätteviktigt att ta med det. Och sen sist men inte minst, en person som och också inspireras mycket av mitt liv är superkvinnan Madonna. Jag tycker också hon är ju så fascinerande. Hon har ju varit så aktiv i musikvärlden i liksom decennier. Hon lyckas alltid förnya sig och hålla sig kvar. Och våga vara väldigt modig. Hon är ju liksom, många yngre artister försöker göra provokativa saker. Men hon har alltid gått före och gjort saker när det kostar också. Det tycker jag är väldigt, väldigt djärvt.